krampande klor. Och det enda smärta i näsan och öron. Snö blåste in och fastnade i mitt ansikte. Och det gjorde oroande ont i mina kinder. Jag ringde av mobiltelefonen så det svaga elektroniska ljuset skulle synas. Eftersom det fick mig att känna mig utsatt och synlig. Men istället så tittade jag fram det enda numret som fanns i telefonboken. Och klickade på knappen med den gröna symbolen för en telefonlur. Efter några sekunder såg jag att det stod connected på skärmen. Efter att jag hade lärt mig data förståeligt så höll jag bara upp telefonen utan att säga någonting. Det var inte mer än ett desperat försök att få kontakt med någon. Sen var jag på. Jag vände mig om och började gå framåt igen. Medan jag vacklade fram och försökte skriva ett sms. Det tog lång tid för mina darrande fingrar att klicka in tangenterna långsamt, en efter en för att bilda meningar. Rons försvinnande hade varit den sista droppen. Det som fick mig att till slut acceptera tanken på att tas till fånga igen. Jag skrev, hjälp, 2 kilometer bort, i sms-et. Skickade iväg det och la telefonen i fickan igen. Sen började jag småsvinga framåt. Det var inte jag som hade kartan, så jag tog mig framåt på måfå till sina lungor än en gång. Ja, du ska kavaja med den rosa. Ja, det kommer ihåg, Fia. Jag kommer ihåg hur du ska på dig. Yay. Åh, den här. Ja, för då är ju vi. Kolla på torget, så det var svenska. Har vi tog han och grått där? Det är ju en musik, ja. Jag gillar Liverpool också. Jaha. Jag till studenten Vilma önskar Gudrun och Kjell, Gunilla och Colin, Karin, Thomas och Lucy.